andra hållet. Där händerna finns, dit tittar vi, säger jag. Vi leka med dem, men de vill bara dricka. Ja, de är så taskiga mot dig, Maja. Ja. Sen får man inte släppa ihop henne med valparna för tätt in på det att hon har ätit heller, för då lägger hon upp maten till dem. Och då blir hon så mager, för att förutom den mat som jag ger dem så äter de upp mammas mat också. Och hon får ingenting kvar. Våran dag, mamma, har en hund. Vadå? Som heter Lissi. Lissi? Vad fint. Vad heter han då, pappa? Han heter Hector. Penny Hector. May Hector heter han på samtalen. Jaha. Kallas Hector. Ja, kallas Hector. Thank you.
in du? Ska du inte gå in du? Nej, jag förstår det. Jag tänkte ge dig ett upptäckt här. Han är nästan en barn, en bebis själv. Jaså? Ja, han är 15 månader. Han är väldigt barnslig. Ja. Väldigt barnslig. Vid krypstadiet så behöver de inte kravla i hundhår över hela huset. Utan så visst betyder det säkert. Det tror jag. Och sen så tycker jag det är bra. Jag tycker också att visst, hunden är en familjemedlem. Och det ska de få vara. Men den behöver heller inte nödvändigtvis alltid vara precis där man är, va? Menar, det kan finnas ställen där man ska hålla lite snyggt och fritt från hundhår. Då kan ni klara det också. Det är bara en fråga om att... Finner ni att du går det för dig? Hej då, mamma. Kom och visa upp dig nu. Skyltjärna. Nej. Vilken fegis. Chomba, det är snillig. Chomba, kan slip. Kom, det är god.